Jag har fått så många frågor om att Asha, min vänstra arm är så mycket mindre än min högra. Vad ska jag göra? Min vänstra peck är så mycket mindre än min högra peck. Vad ska jag göra? Därför tänkte jag att jag gör en video idag på hur man kan fixa eftersläpande muskler. Speciellt på ena sidan, det vill säga muskelinbalanser. Och hur man ska göra för att fixa dem. Jag har fyra ganska enkla tips som man kan implementera i sina program. För att få upp muskler som släpar, speciellt muskler som släpar på ena sidan. Så låt oss börja och gå igenom vilka fyra tips jag pratar om. Innan jag går in på mina fyra specifika tips på vad du kan göra för att få upp dina inbalanser, så vill jag säga att ha inbalanser är fullt normalt. De flesta människor har en sida som är starkare eller större än den andra. Fullt normalt. Även de personerna som ser väldigt välbalanserade ut, om man tittar nära så kan man se lite skillnader. Så ingenting som du behöver skylla dig för, så är det bara jag har jättemycket inbalanser som jag har jobbat med. Visuellt kanske inte det syns på långt, men om man tittar på närmare håll, även styrkemässigt så skiljer det på min högra och vänstra sida. Jag kommer prata om biceps, men det här kan gälla alla muskelgrupper, bröst, pecs, ben, hamstrings, lats på ena sidan eller andra sidan. Så det handlar bara om grundläggande tankesätt och hur man ska göra för att få upp släppande muskelgruppen. Först och främst, det du behöver göra, det är att fokusera på unilaterala övningar. Det vill säga, fokusera på övningar där du jobbar varje sidan för sig själv. Så att du till exempel, om det gäller biceps, så kör vi hantel curls, single arm cable curls. Alla övningar där varje sida jobbar för sig själv. Och du behöver inte helt utesluta till exempel stone curls, preacher curls där armarna jobbar tillsammans. Men du kan åtminstone börja med övningarna som är unilaterala. Och majoriteten av dina övningar bör vara så tills du har fått upp en mer jämvikt mellan din högra och vänstra sida. Tips nummer två. Börja alltid med den svaga sidan. Är det biceps så börjar du dina curls på vänster sida. Kör du lats, du kanske kör single arm lat pull down. Du börjar på den vänstra sidan om det är den vänstra som är svagare. Så börja alltid där. Lägg fokus, lägg din energi, lägg din mentala fokusering och koncentration på den svaga sidan. Så att du kan liksom först börja med att lägga all fokus och energi på den svaga sidan, för det är det som släpar. Oftast så har man också mycket sämre mind-muscle connection på den svaga sidan. Därför så kommer den behöva ännu mer fokus av dig på att lägga på den svaga sidan. Så det var tips nummer två. Börja på den svaga sidan alltid. Tips nummer tre, det är att kör den svaga sidan till fail. Mördaren, slaktaren, kör så att den totalt demolerad, så den dikterar hela passet tills du känner att du börjar komma i kamp. Så det är tips nummer tre. Träna den svaga sidan till fail. Tips nummer fyra, vilket är det sista tipset som jag har som jag vill dela med er. Det är att den svaga sidan, i mitt fall den vänstra sidan, får dedikera volym och frekvens. Så om vi kör tre övningar, tre set, 12 reps. Så är det den vänstra sidan som får totalt bestämma det och den högra sidan får haka på. Det kan vara så att den högra sidan är så pass mer väl utvecklad och så pass mycket starkare att den kommer inte ens nå någon failure eller vara trött. Men så får det vara. Det är det man får liksom bjuda på för att den vänstra ska komma till kamp den högra. Så man får se till att den starka sidan får liksom underhållstränas så länge. Och det får man köpa. För accepterar man inte det så kommer man aldrig riktigt komma i kamp med på de båda sidorna. Så vänster sida dikterar volym och frekvens och belastning för den delen också. Det var mina fyra bästa tips för att komma ikapp när man har imbalanser. Vader, rygg, pecs, whatever muskelgrupp ni pratar om där den ena sidan är svagare än den andra sidan. Jag hoppas att de här tipsen hjälper dig som har imbalanser till att få en mer välbalanserad fysik både volymmässigt och styrkemässigt. Tack för mig! Vi ses i nästa video. Boom!